Nu är det crime time i Nyhetsmorgon. God morgon igen till Hasse Aro. Nu ska det handla om seriemördare. Precis. Ämnet har blivit lite aktuellt sedan Anders Eklund nu fördes över till Jönköpingsfängelset för ett par veckor sedan. Och blev då formellt misstänkt för att ha mördat Jasmina. Och det skulle i sådana fall innebära, om det var sant, att det skulle vara hans tredje offer, och då skulle han per definition bli seriemördare. Vi ska definiera vad seriemördare är för någonting, men var det inte så att man... Vad hände med det? Man släppte... Alltså, han blev inte häktad, men misstankarna kvarstår, som det heter, och han sitter ju där han sitter, så det är ju inte, de har ju inte jättebråttom. Det är inte så att han kan fly. Han är fortfarande skäligen misstänkt. Nej, jag tror att misstankarna är släppta nu. Det finns ingen formell misstankegrad på honom, men att han är misstänkt. Men då undrar man ju, vad är då definitionen av en seriemördare? Den gamla definitionen är då att man ska ha mördat minst tre personer vid tre olika tillfällen. Det är ganska enkelt, men den visar sig vara lite för yx, lite för matematiskt. 1992 kom den här boken ut. FBI hade då gjort en genomgång och satt upp kriterier för olika våldsbrott, bland annat seriemördare. Och där, den här revolutionerade synen på seriemördare. En del menar att polisen blev så upphetsad av det här så det var då de hittade Kvick. Men vi lämnar det, tycker jag. Och man satte på en ny definition, att det här med antal är lite yxigt. Därför du kan ju vara en seriemördare och åka dit efter två brott. Fast hade du inte åkt dit hade du fortsatt mörda. Så att det här hjälpte till att förstå psyket hos seriemördare. Och då kom man fram till att det finns två typer. Organiserade och kaotiska. Och den enda likheten mellan de här två typerna är att man mördar fler personer. Jag vet, de är helt olika. Jag träffade psykolog Ulf Åsgård häromdagen och vi pratade just när han har jobbat mycket med det här. Han var med när den här boken kom och så här. Och så här säger han om de organiserade seriemördarna. Det finns sådana som planerar och som följer sin plan. Som har en väl utvecklad modus operandi, alltså sätt att genomföra det på. Som i och för sig är förändligt över tid lite grann. Men också gärna håller sig med en signatur, alltså någonting som är onödigt i sammanhanget. Alltså det kan vara övervåld, men det kan också vara mer symboliska saker. Det där är väl den typen av seriemördare som man gärna gör Hollywoodfilmer om? Precis, det är det här som de flesta av oss tycker liksom, det är vad en seriemördare är. Och då liksom planerar sina gärningar. De har någon slags syfte med det här som kanske inte riktigt är uttalat. Eller också är det väldigt tydligt. Och de liksom har en förmåga att dölja spåren eftersom de försöker för att dölja spåren. De följer utredningar väldigt noga så att de sitter hemma och kollar hur det går och sånt där. Då går det igång lite på den här jakten. Och har vi några sådana i Sverige, undrar man? Ja, har vi det? Ja, det beror ju på hur man räknar. Jag hoppas att de sitter inlåsta. Ja, det finns... Alltså det beror på om man räknar här tre vid tre olika tillfällen. Då finns det ju några stycken, men inte någon som sådär är hjärtekänd. Men om vi utgår från boken och tittar på psyket istället, skulle jag nog påstå att både Ausonius och Mangs är den här typen. De har ju skjutit flera... Lasermannen sköt ju flera personer. En dog, och i Mangs fall så sköt han ju också flera personer. Och där var ju två som dog. Så att, ja men okej, kör vi på den här tre-regeln så är de inte seriemördare. Men det var ju mera... Det var ju mera liksom, det var inte deras förtjänst. Jag menar, det kunde lika gärna dött fler. Och de hade ju båda ett uttalat syfte. Alltså, Ausonius var ju sur på invandrare, så alla han sköt hade invandrarbakgrund. Och Mangs, tror man, han har inte mediet här, hade någon slags skruvad bild på kriminella. Och att om han sköt hade han fått för sig vara kriminella, och det var någon slags upprensningsaktion. Men det var den organiserade. Då finns det också en kaotisk av seriemördare. Hur är den då? Vi ska höra vad Ulf Åsgård säger. Till skillnad då från de organiserade så är de kaotiska betydligt oftare psykiskt störda och mer rejält, så att säga. Bland de organiserade så är det ju naturligtvis väldigt vanligt med personlighetsstörningar, det är klart. Men bland de kaotiska så överväger det absolut att man är störd i grund och botten, eller kanske till och med öppet psykiskt sjuk, så att säga. Exempel här då? Ja, alltså de här handlar ju på impuls. När tillfället uppstår så max slår de till. De har ingen planering alls. De flyr ofta från den här platsen, så att de försöker inte dölja spåren eller någonting, utan allting ligger kvar. Och de har inget intresse av att följa utredningen heller, utan det här är bara liksom impulser de går på. Och de har då ett ganska lågt IQ, de här människorna. Och...
Och det har man sett liksom, för ja. Att man har tittat på alla de som man känner till i Amerika. Och det är ju någonting som man kommer fram till i den här boken också. Den här bygger då på intervjuer och undersökningar av seriemördare. Men då, men då undrar man ju så här, den organiserade seriemördaren, utmärker den sig för att ha väldigt hög IQ då? Eller är det, finns det liksom inga sådana undersökningar? Den kan ha det, men jag tror inte det finns något exempel på att alla har det. Nej. Alltså nej. Normalt till högt IQ, men en del har högt IQ. Men de har också... Vad de gör, de organiserar också att i deras brott så finns det ofta någon slags signum. Ja. Alltså det är någonting som liksom inte behövs, någonting som är utanför själva gärningen. Att man dödar någon med 400 hugg istället för 4. Mördarens sigill. Ja, på något sätt. Okay. Va? Och det ligger väl i deras... Om man tänker på de kaotiska då? Mm. Om vi ska ta något närliggande där. Just det. Om nu Eklund är skyldig till mordet på Jasmina, då är det hans tredje mord. Då är han ju numerärt en seriemördare. Och då är han nog den kaotiska. För om man tittar på de som han har dödat, Pernilla i Falun och Ängla då, så uppstod ju tillfället. Han mötte dem av en slump och slog till. Och liksom, i Pernilla-fallet då, så gjorde han ingenting för att dölja det här på brottsplatsen eller någonting, utan han gjorde det han skulle, gick därifrån. Jag är ju lite, inte sugen, men jag blir ju lite skrämd av det samtidigt som man blir intresserad av. Du pratar om de här impulserna. Vad kan det vara för någonting liksom som... Det kan vara dels att impulsen uppstår, att man ser en ensam kvinna så här. Ofta tror jag i Eklunds fall så är det sprit. Han dricker och blir full. Och sen så ser han den här ensamma kvinnan. Och han kanske inte skulle ha gjort det när han var nykter. Och där kan man dra parallell till en annan seriebrottsling, även om han inte var en seriemördare. Vilket i och för sig också var mer tur än skicklighet från hans sida. Och det är Hagamannen som våldtog massa kvinnor i Umeå. Han gick ju igång på sprit. Så att han var ju nästan alltid brusad när han utförde sina gärningar. Så att då kan, det kan ju tyda på att man har någon slags spärr. Man känner till det här impulsbeteendet. Man förstår att det är fel. Liksom. Man förstår att det är fel, men sen när spriten kommer in, då liksom... Då rämnar det. Men du pratade förut om kanske världens mest kända seriemördare genom tiderna, Jack the Ripper. Jack Uppskäraren. Ja, Jack Uppskäraren. Nu vet man vem det är. Ja, alltså alla är ju fascinerade av Jack Uppskäraren. Jag vet inte om ni har tagit de där walking tours i London när man kan gå runt i Jack the Ripper foots. Det är fantastiskt spännande. Det var ju... augusti till november 1888 som han slog till i East End i Whitechapel, mördade, prostituerade, 5 offer, alltså man diskuterar hur många offer som egentligen var hans, men det finns någon slags konsensus om att det var i alla fall 5 offer som han gjorde. Han skar av dem strupen och sen så skar han upp dem och tog ut inälvorna. Och i vissa lägen tog han med sig grejer. Där har ni signumet, helt onödigt, men han gjorde det i alla fall. Han skrev också brev till polisen där han skröt lite. Ett brev undertecknas from hell. Och 5 kvinnor. En av dem som han dödade var en svenska, Elisabeth Stride, eller Stride. Jag vet inte riktigt om namnet ska uttala på svenska eller engelska. Hon kom från Torslanda och bodde i Göteborg. Det gick inte så bra för henne. Men så träffade hon en man, flyttade till England. Saker och ting gick mycket bättre. Sen dog han och så prostituerade hon sig. Och hon var det första offret i så kallad double event. Det vill säga den enda gången då Jack the Ripper mördade 2 samma dag. Och då tror man att det beror på att han mördade först henne, Elisabeth. Sen blev han störd. Så han hann inte utföra den här ritualen som han måste göra. Så då tog han ett nytt offer. Och det var Catherine Eddowes som... han valde istället. Och Catherine Eddowes då är då den person nu som man hävdar kopplar honom, alltså som är lösningen helt enkelt. För vad de här 2 forskarna har gjort, det är alltså en som heter Russell Edwards som är författare och han har tagit hjälp av Jari Lohelainen som är brittisk forskare. Och då har de från en sjal som skulle ha tillhört då Catherine Eddowes så har de lyckats få DNA som binder ihop sjalen med henne och med en person då, Aaron Kosminski, som är en av de som var misstänkta redan då på den tiden för det här mordet. Det är bara ett problem, det här DNA är inte det du och jag menar med DNA. Det här är en annan sorts DNA som heter, måste jag säga, så här, mitokondri-DNA som är mycket osäkrare. Så att DNA-kopplingen är väldigt svag här. Marie Allen är professor i genetik, är med oss på telefon hoppas jag.
Ja. Ja. Hur pass säkert är det här andra mitokondrie-DNA egentligen? Ja, det är långt ifrån lika högt bevisvärde på den här typen av analys som den vanliga kärn-DNA-analysen man gör i normala fall. Och det har att göra med att den här typen av DNA ärvs på mödernet, så att alla har samma mitokondrie-DNA som sin mamma och släktingar på mammas sida. Så att någonstans mellan 1 på 100 personer eller 1 på 1000 personer kan ha samma mitokondrie-DNA-typ. Vad skulle du ha för bevisvärde i en normal rättegång? Ja, då brukar man prata om att 1 av 1 miljon individer eller ännu färre, 1 på 1 miljard personer har. Du menar ett vanligt DNA alltså? Ja, precis. Ja. I brittiska tidningar så står det nu att nu har man med 100% säkerhet identifierat Jack the Ripper. Kan man säga så? Inte baserat bara på DNA-analysen. Det kan ju hända att man tycker att man har andra bevis som man kan lägga ihop med det här så att det blir en lång indiciekedja, men inte enbart på DNA-analys. Och sen är det också så att de här DNA-analyserna och resultaten bör värderas av andra forskare och gärna repeteras i andra labb för att få full trovärdighet. Okej, tack Marie. Tack så mycket Marie. Får jag bara tillägga en sak? Den här sjalen skulle då enligt sägen en polismannen först på plats hittat under offret, tagit hem till sin fru som inte vill ha den. Mm. Och sen ska de ha hängt den i 126 år för att hon inte ville ha den. Så att jag ställer mig tveksam till det här. Ja. Alltså, fascinerande och skrämmande. Tack. Ja. Tack så mycket. Tack.